Tjena alla legendarer och välkomna till ännu en video här på min YouTube-kanal. Idag så ska jag göra en video här med min kompis Gabriel. Hej. Och det är min kompis Adrian som filmar. Så idag så ska vi köra en FIFA-match. Så jag tror jag ska vara Barcelona och Gabriel ska vara Real Madrid. Så nu kör vi. Så nu kör vi. Ja, 1-0 Gabriel. Målen går fort tycker jag. Du gjorde mål i tredje och jag fjärde typ. Eller så gjorde du mål i fjärde och jag femte då. Ja. Well, he's doubled up here with his second goal and he took it in excellent style, just like the first one. Som händer. Ja. Så säger man inte. Barcelona. Vad tycker du Gabriel? Säger något här? Ja. Ja, det var dåligt av Navas. Marcelo. Easy go. Easy go. Ja, det är första halvlek gått då och det står 3-2 till mig. Nu har vi startat första halvlek. Andra. Vad säger jag? Förlåt, andra halvlek. Det var matchen slut för då. Ja, då var det slut av matchen och jag vann med 4-2. Men det var roligt att spela faktiskt. Så det var ganska många mål faktiskt. Och jag tyckte det var roligt att var med i en video då, Gabriel. Ja, det var väldigt roligt. Ja, men vi ska väl avsluta den här videon nu då. Och det var ju första videon för det här året. Så jag hoppas att vi ses i någon annan video snart. Så vi ses.